är ingen vanlig dag, för idag står vi här med Sveriges, världens och kanske till och med Finlands främsta fotbollsproffs, Ellen Wangerheim. Ellen Wangerheim är 17 år och spelar till vardags i Hammarby och landslaget. Idag är det dags för mig att ta reda på om jag som la med fotbollen i 15 års åldern har en chans mot ett fotbollsproffs som stjärnforwarden Ellen. Eller om jag får ta platsen som bänkvärmare i laget. Tycker du att det här låter spännande, skulle jag bli superglad om du lämnar en tumme upp. Men nu kör vi. Hur känns det? Det känns bra, jag är taggad. Jag är taggad, jag ska säga att jag är lite nervös. Det är... Jag också det, nu måste man ju liksom... Ja, det är kamp idag. Djurgården mot Bayern. Kommer jag någonsin få sätta min fot här igen efter jag har varit på Bayernplanen med den här? Nej, alltså att du står här med den är lite... lite risky här. Risky? Vad kan hända? Är det karokiller? Ja, vi får se. Det kanske kommer någon. Ja, det kommer någon. Och idag till vardag spelar du i Hammarby och i landslaget. Och fast det här är lite hemligt, jag vet inte vad jag får säga. Du ser till att jag klippa bort det. Men du var ju i Milan. Nej, men det är inte, folk vet. Folk vet. Okej, men du var i Milan och provspelade faktiskt. Så det är häftigt. Du lever ju drömmen liksom, fotbollsdrömmen. Och du är bara 17 år, eller gammal är du? Ja, 17. Så det blir mycket med skola samtidigt som fotbollskross. Det är så här. Ja, det är kul. För du är cred i skolan när du glider in så här. Ja, det är Ellen. Nej, det får vänta några. Men i alla fall, idag ska vi ta reda på om jag kan lyckas slå dig i fotboll. Jag kommer utmana Ellen i övningar som skott, precision, snabbhet och passning. Och se om jag kan lyckas slå dig i någon av de här punkterna. Hur känner du? Tror du att jag har någonstans i något? Vad är din styrka och svaghet skulle du säga själv? Ja, men snabbhet hoppas jag att jag borde vinna. Du är snabb. Jag kan säga snabbhet är min styrka också. Ja, men då kanske blir det. Men jag tycker vi kör igång. Är du redo? Yes. Jag måste nervös kissa. Men ja, du kan börja med uppslagningen. Ja. Vi kör. Första utmaningen i vårt derby här kommer bli crossbar challenge. Vi har tre bollar och en chans, en möjlighet att ta hem den första utmaningen. Har du någon erfarenhet av crossbar? Är du bra på det? Ja, men lite känsla hoppas jag man har i foten, men... Och hur många tror du kommer sätta av tre bollar i ribban? Jag hoppas på tre, men två kanske. Ja, jag hoppas bara på någonting. Då kör vi. Jag ska börja. Stensepåse. Kör du sten, sax, påse, nu kör vi. Eller kör du sten, sax, påse, nu. Då. Jag har aldrig kört det där sista, men... Jag skojar. Okej. Okay. Vänta, jag ska bara säga att jag är jävligt bra på stensepåse. Ja, det är inte jag. Inte för att skrämma dig eller så, men... Okej. Okay. Sten, sax, påse. Yes! Ja, men då får du börja. Ska jag börja? Nej, jag är för Djurgården. Jag håller inte på dem egentligen. Jag håller på Sundsvall, men tänker, det är derby idag. Vi kör Djurgården. Hur många tror jag han sätter? Jag hoppas på noll. Ellen, kolla på det här. Inte för att skrämma dig eller så, men... Jag är jävligt bra på fotboll. Nej! Det var ju stenhård, det är ju ont som... Ah, är det så på vintern? Ja, bara i träning. Ah, jag är blånagel redan nu. En miss, jag vill bara ge lite spänning. Det blir två missar till då. Men! Och nu sista. VM-bollen från Tyskland 2002. Nu en måste jag ju få. Nej! Så långt ifrån. Ja, är du imponerad eller tvärtom? Eller hur känner du? Ja, men det var lite som jag trodde ändå. Men det kanske spelar upp sig. Var det inte lite snudd på den här sista? Nej. Lyckospark. Kör bort. Cred i skolan när du glider in så här. Ja, ah, det är Ellen. Nej. Ja, men lite känsla på hur man har i foten, men... Jag trodde jag hade det där. Du ville bara ge lite spänning till slutet, så skulle tro att du låta mig tro att jag hade en chans. Det är taskigt. Du tar alltså en första med en boll. Fast jag tror faktiskt, om jag ska vara ärlig, att du har lite snudd på min sista. Oskar, trodde du att du skulle ha en chans? Tro måste man alltid göra. Sen kommer han hit och inser fakta. Men ska vi gå vidare till nästa utmaning? Yes. Nu kör vi. Bayern tog jag sen första. Viktigt. Yes, sådär Ellen. Dags för nästa övning som är... passning. Är du bra på att passa? Ja, men... Eller är du lite mer diva? Du bara kör liksom och... Nej, men passning är ändå bra. Passning är du bra på? Ja. Du är ju forward, va? Ja. Så du... Ja, det. Yes. Men i alla fall, övningen kommer gå till som så här. En från kommer stå där borta som du ska slå en crossboll till. Crossbollen ska sitta på kroppen. Den som står där får inte röra sig. Nästa ska du passa igenom de här två konerna. Och den sista
fyrkanten ska du få bollen att stanna i. Hur många tror du sätter av de här? Ja, men två, får jag säga. Oh, det är för jag är Djurgårdströja, du är inte van att passa till mig. Jag vill inte att du ska få bollen. Exakt. Nej! Ja, det glider isigt, det glider, det glider, det glider. Kom igen, rulla, rulla. Ja, det är tålen som är kalla, det är därför. Ja, men ändå har du ändå lite press att du måste sätta. Så där, nu är det dags att visa hur Djurgården kör. Ellen, vart vill du ha bollen? På bröstet. Vilken sida? Höger, vänster? Mitt på. Mitt på. Gillar du att visualisera? Se vart bollen hamnar innan den är där. Mind games. Nej! Oh, nära. Ja, ja. Oh. Jura. Hörru, nu har du ju chans. Är du lite nervös där borta? Ja, det borde det vara. Kolla på det här. Wangeheim. Nej. Det var jättedåligt, fan! Jag ska in i kvällan. Jaha, jag tror det skulle vara ute där bredvid. Jaha, men då får jag köra om. Har varit det lika på den här alltså? Hur känns det? Blir lite nervös? Lite darrig i benen. Sätt spagettiben, vet du. Jag börjar bli lite nervös. Lite nervös. Vart det mycket pasta i Italien när du var där? Ja, det är fem pasta och tomater varje dag. Blir det? På riktigt? Ja, på riktigt. Fan, gott. Lagar du mycket mat själv eller? Inte när man bor hemma. Nej. Blir det ju att pappa hemma. Ja. Men hjälper till jag mig. Ja. Snällt av dig. Ja. Men vad tycker du om Gordons plastningar det här? Han kanske hade platsat i lager och fylla på vattenflaskorna eller något sånt. Ja, har ni bänkvärmare. Bänkvärmare. Ja, jag är varm skärt så det. Ja, bra. Nu kör vi. Nästa. Nästa utmaning. Okej, nästa utmaning. Snabbhet. Din styrka. Hur snabbt springer du 60 meter? Om jag kommer upp i 30 någon gång. Sekunder? Nej, alltså 8 kilometer i timme? Jaha, jävlar. Det är ju fan snabbt alltså. Det är ju samma som att rama mig. Alltså springer du ut och joggar på en 30-väg då, då är det ju nästan fortkörning. Alltså det är, ja, men 30, okej då. Ja, det är snabbt. Mbappé och Ronaldo, de ligger väl där någonstans också? Ja. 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 Ja, det är ju fan sjukt. Det är ju galet. Jävlar, du kommer inte ha en chans. Men jag ska se så här. Eller skulle du säga något? Nej. Nej, för jag kan se så här. Jag har gått på friidrott. Då kommer min starkaste gren kasta med en liten boll. Hon kommer kanske hinna säga start och stopp där borta innan jag är framme. 3, 2, 1, kör! Fem, 89. Det här måste vara någon rekord i världshistorien eller någonting. 799! Ja fan, du hinner ju springa och ta en korv innan jag är framme. Har du något du säger till dina fans? Viktigt att försvara hemmet. Oh. Jag gjorde mitt bästa i alla fall. Okej, Helen. Nu är det dags. Nu är det gäller straffar. Är det du som är straffskytten i laget, eller? Nej, det är inte. Det är det inte. Jag har varit. Vi kommer köra 3 straffar. Den första kommer vara vanlig. Nästa kommer vara en snurr. 10 snurr runt kon, sen skjuta. Och den sista straffen kommer vara ögonbindel. Och ni har ju supermålvakt i mål också. Fan, är du här då? Vart har du varit? Bakom kameran. Jaha, det var där då. Hur brukar du lägga dina straffar? Jag säger det innan. Just det, jag viskar. Precision. Måste jag stå på mållinjen, eller? Ja, det brukar man behöva. Oh! Nästa straff, 10 snurr runt en boll och sen skjuta. Du är bara 17. Det här tror jag lite mer erfarenhet av fyller och sen lite yr, man kommer fram. Och sen vet jag inte jag, och du är på fint. 9! 10, nu! Den är bra placerad, den var ju sjuk ju. Den där straffen var ju sjuk. 2 av 2, du får inte sätta den här tredje nu. Du sköt så hårt så det gick på Victor och Hilde. Det var sjukt. Jag gjorde mig då. Det var nu. Ja. Jag har aldrig släppt in ett mål mot en djurgårdare så jag tror inte det kommer hända idag heller liksom. Okej, okay, sådär. Det gör jag för Djurgården. Kolla vänstra krisen. Ja, det känns på vägen från Spybar. Och nu, den här måste sitta. Jag måste kolla. Men fan, skojar du? Nej! Jag måste kolla nu.
Aj, den är hård. Det var ganska långt utanför. Vi har en vinnare. Ellen Wangenheim satte 3-3. Totalt var det utklassning. Du har inte en chans. Tog du ett poäng? Och du som trodde du skulle få provträna med dem ikväll, men det... Du var ju bänkrull. Ja, vi saknar det... materialer, så det kanske... Ja, men det känns ändå... Det känns inget bra. Klassskillnad var det idag, kan man jag har varit utklassad. Kul att du ställde upp med det här. Tack för att jag fick vara med. Glömde se fler videor med Ellen, så lämna en tumme upp. Hur många tummar upp ska vi ha för att göra en del 2 på det här när jag får revansch? Jag tror vi säger 15 000. 15 000 likes? Ja. Då gör vi en del 2 och jag får revansch. Och då smäller det. Tusen tack för att ni kollade, som var riktigt bra. Så ses vi i nästa video. Tja! Snyggt.